ska vi lära oss klockan tillsammans med Kurre Smack, Kurre Smack. Nu ska vi lära oss klockan tillsammans med Kurre Smack, tink tack. Nu ska vi lära oss klockan tillsammans med Kurre Smack, Kurre Smack. Nu ska vi lära oss klockan tillsammans med Kurre Smack, tink tack. Hörrni, ni, vad tycker ni om ekorrar? Är det skojiga djur det? Ja, vi har en egen på landet. Har ni det? Ja, vi har en egen svan på landet. Jaha, och jag har en egen ekorre här i min trädgård. Och han heter Kurre Smack. Det är den. Det är den, ja, som vi har här framför oss på bilderna. Han heter Kurre därför att han är en ekorre och Smack ja, för att han smackar. Ja, det är ju så för att varför man kallar dem för Kurre. För att ekorre och Kurre liknar varandra. Ja, precis det säger jag. Så rimar det, och så heter han också ekorre. Ja, det är nästan kurre. Som Kurre och Korre, ja. Hörrni, vet ni vad han har, vad som är det märkvärdiga med Kurre Smack? Han är så nyfiken. Har ni tänkt på det, att ekorre är väldigt nyfiken? Och han vill lära sig så mycket den här. Och en dag så kom han in till mig här och sa, hörru, ja, kan du tala om vad klockan är? För att jag skulle vara hemma klockan 6, och jag förstår mig inte på klockan. Kan du inte visa mig hur klockan ser ut när hon är 6? Är det någon av er som vet hur klockan ser ut när hon är 6? Den stora på 12 och den lilla på 6. Jaha, vi har ju den stora, det är den stora visaren. Eller den långa visaren. Och så har vi den lilla. Det är den lilla visaren. 6. Den stora på 12 rakt upp och den lilla på 6 rakt ner. Då blir det som ett precis ett rakt streck. Och då är klockan 6. Tar det ser min hand. Det är så att timvisan, den lilla, den pekar på den siffra som klockan, eller det tal som klockan är. Och sen minutvisan, där kan man veta lite närmare vad det är för slags minuter också. Om klockan är 12 då, vad tror ni, hur ser det ut då? 2 på samma, båda 2 på 12. Båda 2 på 12, det är väldigt lätt. Titta. När lilla visan står på 1 och stora visan står på 12, ja då är klockan 1. Ja då är klockan 1. När lilla visan står på 3 och stora visan står på 12, ja då är klockan 3. Ja då är klockan 3. Och när lilla visan står på 6 och stora visan står på 12, ja då är klockan 6. Ja då är klockan 6. Och när lilla visan står på 7 och stora visan står på 12, ja då är klockan 7. Ja då är klockan 7. Och 11:30. Ja, 11:30, då är det lite svårare. Då ska vi vrida den här minutvisan så den kommer ner på 6. Den långa visan kommer den på 6. Och då har vi den lilla visan. Den står mellan 12. Timvisan, den står mellan 12 och 11, ja. Det betyder att den är 11:30. Var är Q någonstans då? Sa Kurre Smack. Vadå? Var är Q, sa Kurre Smack. Det finns inte. Finns inte Q på klockan? Varför inte det? Nej, det finns en bokstav. Kan du alla bokstäverna? Nej, inte riktigt. Men du kan Jag kan U. Kan du U? Ja. Och hon kan Q. Det rimmar på varandra bra. U, Q. C, D, G. Ja, det finns många. Och siffrorna kan du? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 4, 25, 26, 27, 28, 29, 10. Nej, 29, 30. Men Kurre Smack, han hade för sig att Q var en siffra. Så han frågar hela tiden, var står Q någonstans på klockan? Var står Q på klockan? Men det står ingenstans. Först, längst upp står det 12. Och vad står det sen? 11. Nej, men till höger, på högra sidan. Elva. Nej, till högra sidan står det 1, 2, 3, 4, 5. Och sen kommer sexan. Och ibland står det ingen sexa, utan det får man gissa att det är sex där nere. Och sen på vänstra sidan. På vänstra sidan fortsätter det. Klockan kan inte bli 13. På vänstra sidan fortsätter det. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Min klocka kan gå till 1000.
Men vet ni vad, nu tycker jag att vi tar och vänder på den här skivan. Nu ska vi lära oss klockan tillsammans med korismack, korismack. Nu ska vi lära oss klockan tillsammans med korismack, tick tack. Nu ska vi lära oss klockan tillsammans med korismack, korismack. Nu ska vi lära oss klockan tillsammans med korismack, tick tack. Kan din klocka gå till 1000? Ja. Så då säger du, nu är klockan 990. Ja. Nu ska jag gå till lekskolan. Nej, vi ska gå klockan 12 till lekskolan. Nej, då slutar vi vara dum. Hörrni, för vi ska gå klockan 12 till lekskolan då. Det är då sluta. Ja, då blir andra tillbaks. Ja. Hörrni. Då fick vi gå på eftermiddagarna. Har ni någon klocka hemma? 9 börjar lekskolan och slutar. Ja. Har ni någon klocka på väggen hemma? Vi har en i köket. Har ni en i köket? Ja. Jaha, och den står mamma och tittar på när hon vispar ägg. Eller bakar. Mm. Så att det ska bli lagom många minuter. Väckarklockor då? Har ni väckarklockor hemma också? Ja. Jag har två stycken. En för pappa och en för mamma. En liten för mamma och en stor för pappa. Pappa behöver en större. Eller så hemskt. Pappa behöver en stor för att kunna vakna. Men ibland måste man ju stiga upp tidigt och måste vakna. Och då är det bra att ha en väckarklocka. Vi har ett sånt jättesmart kök, ungefär som en cykelbana. Jaså. Din mamma kanske cyklar där när hon lagar mat. Bara så här mycket längre än en cykel är det väl sen. Det där med minuter är ju väldigt svårt. Men man kan ju lära sig det om man bara tänker efter. Du förstår att klockan är ju minutvisan, den visar, det är den långa det. Den visar minuterna. Och det lär man sig snart om man... Jag pickar på 4. Vad sa du? Jag pickar den stora visan på 4 och den lilla på 1. Om den stora pekar på 4 och den lilla på 1. Vad är hon då? Nu ska jag göra det på min klocka. Den stora pekar på 4. Men så den stora kan inte peka på 4 och den lilla på 1. Jag vet inte. Jo, vi ska se. Det här är ingen läxasklocka, nej. Men jag rullar på och snurrar på den. Den stora pekar på 4 och den lilla på 1. Det är hon. Kan du säga hon är då? 4. Nej, så det är hon inte, utan det där är den långa visan. Den betecknar minuterna. Och där är 5 minuter, 5 och 5 och 5. 20 minuter över 1 är hon då. För det är den där lilla visan, det är den som är den viktigaste. Det är den som visar på timmarna. Och stora visan står på 3. Då är klockan 3:15. Då är klockan 3:15. När lilla visan står på 7. Och stora visan står på 3. Då är klockan 6:15. Då är klockan 6:15. Och när lilla visan står på 5. Och stora visan står på 9. Då är klockan 5:15. Då är klockan 5:15. Och när lilla visan står på 7 och stora visan står på 9, då är klockan 6:15. Då är klockan 6:15. Jag satt tillsammans med Curry Smack, precis som jag sitter med er här, och jag försökte lära honom klockan. Jag tror han lärde sig det där med 12:06 och lite mera, men sen var det nog väldigt svårt. Och det sista som Curry Smack sa till mig, vet ni vad det var? Han sa, ja men... Jag undrar så mycket, var finns egentligen Q någonstans på klockan? Han var envis. Han finns ingenstans. Nej, jag sa det till honom. Men Curry Smack, han sa hej hej. Jag tror vad jag vill, jag sa han. Och så hoppade han ut. Och stora visan står på 1. Är klockan 5:05. Är klockan 5:05. När lilla visan står på 12. Och stora visan står på 2. Då är klockan 10:12. Då är klockan 10:12. Och
lilla visan står på sju och stora visan står på elva. Då är klockan fem i sju. Och när lilla visan står på sex och stora visan står på tio, då är klockan tio i sex. Då är klockan tio i sex.